Nu är det dags för demontering här. Får se hur mycket jag hinner på det här avsnittet. Det kanske blir demontering till nästa avsnitt också. Men innan jag fortsätter, ni kanske såg det. Jag har fixat lite egna merch. Så även på baksidan här ser ni en classic slogan. Och ja, ni kan också köpa såna här om ni vill. Och det är lite en del att jag har nu 2 stycken shop där man kan köpa grejer. En är ju från Spring. Och kruxet med dem att när man beställer grejerna, det finns en risk att grejerna kommer från USA. Och då måste man betala moms plus möjligen tull. Så att det blir lite dyrare. Just den här kommer in från Amerika. Som blev rätt så dyr för mig att köpa. Så vill ni ha exakt den här, ja då får ni beställa från Amerika. Men sen har jag också en annan spreadshirt. Jag tror det håller till i Tyskland. Och där kan ni köpa merch från mig. Lite tröjor som jag har designat. Så jag hoppas att ni vill köpa några. Gå runt med mina designer på kläderna. Och köper ni det så stöttar ni även min kanal. Så att det kan bli mer häftiga projekt. Och mer skruvande. Men nu del 2 av min brukshyper. Eller vad säger du? Du som sa den kommentaren. Brukshyper blir det väl annars då. Skitsamma. Jag ska bara plocka ner den här. Och det är många av er som bara är intresserade av att köpa kåporna. Vem som vill köpa den här underkåpan. Jag ska plocka så här och kolla om den är sprucken som du bad om. Jag ser att den spricka här. Jag vet inte hur petar du på det. Jag ska kolla mer noggrant sen. Men vi börjar demontera. Får vi se vad för överraskningar som finns här inne. Så då kör vi. Jag var faktiskt lite nyfiken på att se hur trött batteriet är. Ett friskt batteri skulle ligga på runt 12,6 volt i vilospänning. Ser man om man kommer under 10 volt. Jag säger, vad tror vi? Batteriet kast oavsett, men det är kul att se. 1,26 volt. Den är riktigt frisk den där. Det blir soporna för den. Ja, du som ville köpa den. Han ser ju relativt sprickfri ut. Det är väl i fästena här. Man har borrat där, ser jag. Och jag såg han lite ledsen ut. Det är upp till dig om du vill köpa den eller inte.
sand och grus överallt. Ramnumret är helt och fint. Så ingen stöldgods här inte. Jag gillar att den har väldigt många nollor i början. 0, 0, 0, 0. Frågan om det är en väldigt tidig modell. Och jag för mig att den här var årsmodell 98, 99, kanske till och med 00. Ja, det är en 30 mopp i alla fall, det är ingen 9 mopp. Jag kommer även se på, jag vet inte om ni ser den här nu. På CD:n här, det är den här så kallade lilla CD:n. Jag tror det var från 2003 eller 2004. Så kommer Aerox med ett nytt tändsystem. Och då har den där stora feta CD:n. Se om jag har en sån liggandes. Här är CD till ett nyare tändsystem. Och det här är till äldre. Och har man sånt här tändsystem, visst det kan ju vara bit. Men oddsen är väldigt små ändå. Men har man det här tändsystemet, då är det ju antingen årsmodell 97, 98, 99, 00, 01, 02. Kanske 03, jag kommer inte ihåg exakt. Men har man det här, då är det 03 och uppåt. I alla fall gällande tändsystem. Och det roliga med det här, har man den här CD:n, den behöver 12 volt likström för att fungera. Och därav är det många som har, när man drar bort batteriet, då dör motorn. För att den behöver ström. Den här lilla jäveln, han matas direkt av tändsystemet eller generatorn. Så den kan leva av sig själv bara av tändningen av tändsystemet. Den här kräver batteri. Men vissa har kunnat köra det även utan batteri. Men då är det ju likströmmen från generatorn som via likriktare matan här. Men jag tror det är bäst att köra med batteri. Det blir mer stabilare spänning. Så, vart var jag? Fortsätta demontera. Jag vet inte om jag ska börja fram eller bak. Jag är nästan lös. Jag kan ju ta den direkt. Hittills inga obehagliga överraskningar. Förutom att det är jävligt skitigt och geggigt. Men det här är på gamla moppar. Jag får ta en omgång med högtryckstvätten sen där ute. Och ja, den här kåpan plus den ska jag behålla. Den går ju snyggare till med lite sån här svart vax. Det är de här utvändiga kåparna som jag ska byta. Jag hittade faktiskt en kul intressant sak nu. Och som ni vet, framlampan fungerade ju inte. Baklampan blinkade lite lätt. Och kom ingen ström till batteriet, ingenting. Och här har vi voltregulatorn. Jag tror även det är likriktare inbyggd i den. Ni ser hur den ser ut här. Han har svällt. Vad säger man? Svullit upp. Inte svält som är svalt, utan han är svullen. Så jag misstänker att den är helt förstörd. Det är oxid i hela skiten här. Så att den har inte kunnat ge ut någon ström i systemet. Så ja, vi köper en ny sån. Jag tror inte hittas mycket mer. Tutan är lite halvrostig där. Ja, en liten. Kolla här. Blä. Såna här strömtjuvar. Det är det sämsta man kan ha på elsystem. Har man såna, slänger soptunnan direkt. För visst, det kanske funkar i början. Men sen börjar det glappa, det blir oxid och det blir bara problem. Och skiten lyser inte. Så den där ska bort. Som slänger så långt jag bara kan. Och det ändå är här bak. Den här baklampan. Den tycker jag faktiskt var rätt så snygg. Jag tyckte faktiskt att behålla. Hoppas den inte är sprucken eller skadad bara. Nu ser den bara lite smutsig ut. Så att det blir en keeper. Den är snygg. Det tycker jag om. Och vad mer? Ja, jag ser lite mer av förgasaren. Undrar vad det var för storlek. Som jag kanske kan se nu. En 19 mm. Synd att det inte var en 21. 19 fungerar ju också.
Ja, jag bara kollar lite för... Ni kommer ihåg jag nämnde förra avsnittet med jordkabeln här. Han går ju här hela vägen till batteriet, minuskabeln. Och sen har vi en liten svart här. Som sen går upp. Han borde gå upp här någonstans. Ska se var han tittar ut. Jag ska gå runt andra sidan. Ja, jag ser inte riktigt. Ja, han går ut i flera svarta jordpunkter. Men svart där. Svart där, svart där. Förmodligen går det en svart även in här. Eller en blåa. Ja, men någonstans ska den jordas i ramen. Så att då hjälper han ju till att få kontakt mellan motorn och ram. Och glömmer man den, eller skiter i den, dålig kontakt. Ja, nog med det där. Nu ska vi fortsätta demontera. Vet inte riktigt. Vi gör det här nu, tanken. Jag måste tumma den här lite också, för jag tog nästan full tank. Jag skulle ta provkörningen här nu. Jag har ingen aning hur mycket den här drack. Ja, då fortsätter vi. Kul detalj. Har man inte rätt skruv så tar man den skruv som behövs. Den är alldeles för lång vad den behövs vara. Man får nästan sågat av den lite tycker jag. Den här skruven till baklampan, eller skruven, den här muttern till baklampan var redan halvt, inte ens halvt, nästan helt utskruvad. Och den nedre var inte ens fastskruvad alls. Så han satt med 1,5 mutter. Men det är för typ av lampa. Den är CE-godkänd i alla fall. Så den är godkänd för gatubruk. Ja, jag vet inte vad det är för modell. Ni kanske vet. Om det är något TNT eller annat styling. Ja, men den är snygg i alla fall. Bara rengöra den lite. Frågan vi ska testa så att den fungerar. Innan jag lägger några planer på att kunna använda den. Jag ska skala upp kablarna lite först. Så då har jag ett batteri jag kan prova på. Jag återkommer. Då ska vi se här. Svart är alltid minus oftast. Gul borde vara position. Ja, precis så det inte räckte. Och där. Ja, ser ni? Ja, ni ser väldigt dåligt. Jag ska flytta kameran lite. Gul position. Röd borde vara bromsljus. Ja, den ser lyste mycket starkare. Grön borde vara en blinkers. Japp. Blå borde vara andra blinkers. Dock är jag lite osäker på om jag kommer använda blinkers in här. Eftersom jag vill ha lite originalstuk så jag kommer vilja ha blinkers sittandes på originalplaceringen. Så de kanske jag inte kommer använda. Men vi får se. Nu vet jag att den funkar så den här lampan kommer jag använda som baklampa. Vakuumkranen verkar fungera. Och nu när vi ändå diskuterar vakuumkranar, bensinkran, eftersom
Jag kommer köra med typ en 94 kubikcylinder. Och jag funderar på ungefär en 28 mm förgasare. Då måste jag ha bra flöde från soppakranen. Och jag tror inte original vakuumkran kommer fungera bra att mata 28 mm förgasare. Jag skulle vilja ha vakuumkran, men jag vet inte riktigt om det finns vakuumkran som är tillräckligt högt flödande att fungera. Jag får söka runt lite, det kanske inte finns. I värsta fall så får jag köra en manuell kran med grov slang, precis som jag kör på RTR också. Och den flödar över 1 liter per minut. För om jag ska mäta hur mycket det här flödar, ja, vi gör det sen när jag kommer till det. Men ja, som sagt, jag vill ha vakuum. Det är bekvämt. Man behöver inte tänka på soppakran när man ska starta den. Men ja, vi fortsätter demonteringen. Jag ska faktiskt kontrollera om soppanivågivaren fungerar som den ska. För de här brukar ju strula. I alla fall är det också som jag har haft sånt, den har fungerat. Så jag ska plocka isär den och kolla lite. Mäta lite. Man kan ju mäta motstånd på den här. Se om jag får upp den här smärtfritt. Det brukar inte vara så lätt. Jodå. Den gick väldigt lätt upp. Det är en flottör här inne. Oj, det var riktigt grusigt här. Så det går att gänga upp det. Jag får mig att man kunde plocka isär den här. Det kanske man inte kan göra utan att ta sönder den. Ja, ni hör att den flottör här inne, den går ju upp och ner medan man medan bensinen sjunker och sånt där. Då blir det ett visst motstånd i kabeln och bensinmätaren kan därefter räkna ut hur mycket soppa det är. Då får man mäta motstånd. Jag tror det där borde bli bra. Så man kan få något bra. Är det good enough? Ja, ni ser ju. Eller såg ni? Vi gör det igen. Där har ni motståndet. Tom tank. Motståndet full tank. Ja, förmodligen hoppar lite för jag trycker in det här dåligt. Ja men kom igen. Det här är värden ni kan gå på sen om ni har en kosomätare. Då vill de ju veta vad har du för motstånd på full tank. Vad har du? Cirka 50 ohm blir det. Och vad har du för motstånd på tom tank? Cirka 1000 kan man säga då. Men den fungerar precis som man ska. Så det är jävligt bra. Det kan över 1000 där. Som sagt, jag tror han glappar lite för att jag har svårt att få in kontakterna där. Men ja. Jag ska rengöra tanken lite mer. Och sen lägger vi den åt sidan och rengör. Eller demonterar andra saker.
udda. De har monterat kopparbrickorna på fel sida. Man ska ha en på varsin sida ju. Det satt 2 på en sida och ingen på andra. Ändå var det tätt. Nu får det vara som misstag 1 av föregående ägare. Och jag ska ändå diskutera lite nu med gasrullen. Eftersom jag ska använda original. Men jag är lite osäker på om den kommer fungera bra med en 28 mm förgasare. Om det är tillräckligt mycket slaglängd. I värsta fall så får jag skippa original gasrulle och fixa något snabbgasantag. Som sagt, jag vet inte om det är ett problem än, men det kanske blir det. Men det får vi se när vi kommer dit. Och det här har ju också en originaldelning på sig för... Jag vet inte varför en originaldelning här nere. För vajern går inte till oljepumpen. Så jag måste byta vajer så att det blir en hel. För den begränsar ju slaglängden också här nere. Så om ni har stor förgasare, kolla så att trotten verkligen går hela vägen upp på full gas. Ja. Ska vi fortsätta här. Nej. Han smet. Måste hämta. För det vill jag inte tappa bort. Den får sitta kvar.
Det var tyvärr allt som jag hinner med det här avsnittet. Och demontering fortsätter till nästa avsnitt, del 3. Så jag vet, kanske lite tråkigt med demontering, men det ingår ju att renovera mopp, att det ska skruvas isär. Så att ni får ta det. Och det vanliga, stöd mig på Patreon, följ mig på Instagram. Och sen om ni vill köpa sån här, jag tar en länk ner i beskrivningen. Och då får ni, det blir 2 länkar, en till Spring. Och då är det risk att det kommer från USA med tull och sånt. Eller från Spreadshirt, eller Spreadshop. Men där slipper jag i alla fall tull, för det ska komma från Tyskland. Men ja, fortsättning följer. Ha det så bra.